Välkommen till vårdhemmet Gullvivans automatservice. Vill du beställa en sköterska? Tryck 1. Vill du beställa ett vårdbiträde? Tryck 2. Har du klagomål? Tryck 3. Du vill beställa ett vårdbiträde. Är du törstig och vill ha något att dricka? Tryck 1. Behöver du gå på toaletten? Tryck 2. Vill du komma ut i dagrummet? Tryck 3. Vill du höra din medicinering? Tryck 4. Har du hunnit glömma varför du ringde? Tryck din 12-siffriga kod för personlig service. Tyvärr, personlig service är inte tillgänglig just nu. Du blir nu kopplad till opersonlig service. Tryck din... Du har klagomål. Välkommen till vårdhemmet Gullvivans automatservice. För att kunna använda denna tjänst behövs... Du vill höra förra veckans meny. Måndag, ärtmos och köttsås. Tisdag, köttmos och ärts. Du vill inte höra någon meny alls. Välkommen till vårdhemmet Guld. Du vill höra förra månadens underhållningsprogram. Du vill höra klämkäck dragspels med ogiltigt val. Du vill gå på toaletten. Tryck din 12-siffriga kod. Välkommen till vårdhemmet Guldvivans toalettservice. Vi har för närvarande 3 timmars kö. Var god dröj. Vi tar...